Hej Lupa, idag till en video där jag visar vad jag fick i galet denna månad. Jag kan inte se så här dock. Som vanligt. Så här. Jag skulle filma in den här videon med min mobil. Det gick bara att filma in några sekunder och det var inte så bra. Jag har smink på mig. Fast du kan inte bry dig. Ni kan inte bry dig, men ja. Släpp alltså som en färg. Min katt blir ju en stor. Jag vill inte prata för högt. Så jag hoppas verkligen att ni hör mig. För att jag är lite mer granska men jag vill göra videos. Och ja. Jag tycker det var väldigt fint väder ute. Och det är soligt och allt. Det är så varmt. Så jag satt mig på balkongen och tänkte jag, men filmar på balkongen. Jag vill den verkligen. Men nu till oss det. Jag fick. Så jag har sovriv. Då har jag gjort att jag kan riva upp enkelt. Okej, hur ska jag göra då? Ja, jag fick det. Nu ska vi se. Den öppnar lådan, eller boxen, ser ut så här. Den första saken jag får upp är denna. Öppna den. Ta den ut från boxen. Ta ut den ut. Det är ett hårband med blommor på. Vita fina blommor. Från här. Så. Den här är jätteperfekt typ när det typ snart när det är midsommar. Gud vad fint. Jättesnyggt ju. Alltså den är så snygg. Jag ska ha den resten av videon. Så, oh my god, jag var så somrig den här. Jag älskar den. Love it. Typ, har man jättesnyggt kläder på sig. Kanske en klänning eller något. Jättesnyggt. Sådana här jättesnyggt gör jag. Kan vi säga lite blommorna. Blommorna ser ut så. Super snygg verkligen. Alltså oh my god, det kommer vara super snyggt. Vill ni att jag ska göra typ lite hårfrisyrer man kan ha till midsommar eller så, får ni kommentera. Den andra saken jag får upp är en bok. Den ser ut så här och den heter Hotell Sommarsol. Och det handlar om så här. Jag ska bara läsa lite från baksidan så inte jag tar för mycket tid på videon. Den senaste tiden har i mitt liv varit ovälvande. Efter föräldrarnas skilsmässa har en franska mamma flyttat tillbaka till Paris och Amys pappa har gift sig med en annan kvinna. Amy har bara träffat henne några gånger och nu har hon fått reda på att hon ska tillbringa sitt sommarlov med nya släktingar. Det är konstigt att hon känner sig övergiven. Så, lite vad det handlar om. Sen så står det med här. Det kan jag läsa. Jättebra att boken. Jättebra bok, tycker jag. För att tänk när man sitter på stranden. Hoppas ingen tittar på mig nu. Ja. Tänk när man sitter på stranden eller man bara orkar inte, alltså man, ja, ta upp den här boken, läser den, perfekt. Och den. En tredje sak jag får upp, det verkar vara någon almanacka något. Det står 2015 och 2016. Så jag ska
Jag kan få upp den. Jag kommer tillbaka när jag fått upp den. Så nu har jag fått upp den ur förpackningen. Den är superfin. Den ser så här. Ni kan inte riktigt upp mitt håll. Dock. Ja. Så. Och baksidan ser ut så här. Ser vad inuti. Inuti ser ut så här på första sidan. Vad heter det? Det är en kalender, tror jag. Jag tänker så. Ja! Man ser väl lite... Ja, gud! Det står typ anteckningar. Den är typ väldigt svårt att ha typ i skolan eller något. Och så kan man skriva att detta är min bok och så ser det ut. Tre saker jag vill ha med på en öde ö. Och så kan man säga, vem är jag? Och så kan man sätta in bild och... Så är det en schema. Jättebra. Anteckningar och sånt. Jag tror man ska ha den här i skolan. Jättesmart. Ja! Det står höst 2015 och vår 2016. Så man ska typ ha schema. Då ser man upp vad som händer. Och jag tycker det är jättebra. Jag tror man ska ha den här i skolan. Ska man skriva in vad som händer och dagarna. Så man kan bara, om man ställer sig för ha den här väskan eller något. Tar man upp den så kollar man vad som händer. Och så ska man liksom... Och så kan man se... Och så ska man skriva in vad som liksom händer speciellt på dagarna. Och så... Ja, så står det vilka namnsdagar det är. Och så ska man skriva min vecka varit och så. Jag tänker kolla lite mer än. Men denna vecka är jättebra. Och jag börjar sexan till hösten. Så den här är jättebra. Liksom, då kan man bara skriva in vad som händer. Vad man typ, till exempel vad man får jobba med. Till exempel. När man typ har rast. När man. Vad som man ska jobba med. Jättesmart. Det är det bästa man behöver när man. Man blir typ äldre och man börjar med 16, 17, 18, 19 och orkar inte. Ja, då kan man börja och sånt. Och ja, så får jag upp en linne, en tröja. Alltså oh my god, tyget på den här tröjan är suverän. Men tröjan ser så här. Lite svårt att visa, men supersnygg. Den är lång och det är storlek one size, så liksom alla kan ha den. Charlie, vill du ha på den här? Charlie, jag ska ta på den här. I promise. Ja, jag ska. Så, varsågod. Varsågod nu. Hoppa upp i stolen då. Men, det är vitt. Så, alltså material på den här tröjan är jätteskön. Och, alltså... Den kommer vara jättebra nu till den här sommaren. Alltså gud. Gud alltså. Gud. Kommer du över den här på shorts eller något? Eller den här som en klänning. Den här kommer vara som en klänning för mig. Så det är bra. Så den. Jättefin. Så har jag bara typ 2 minuter på den. Sen så är det en... Det här.
finns någonting man ska sätta upp väggen. Coolt. Okay. Och på det står det be it, love it, make it, share it, enjoy it, do it. Coolt. Charlie, jag hade lagt mina saker sånt på en stol. Fast Charlie skulle vara på den. Men Charlie, du behöver inte titta på allt. Sen så är det en sak som visar vad jag får nästa månad. Alltså gud, nästa månad kommer bli jättesuverän. Sen så är det bara... Men Charlie, sluta. Och så sist. Tidningen. Upp till görligt. Förra tidningen svart hade gjort typ ett tryckfel. Jag har inte skrivit efter dem. Han hade gjort ett tryck... Charlie, du får inte leka med det där. Nej. Han hade gjort ett tryckfel. Så hade de inte typ skrivit en bild på Lisa Ajax. Eller vad hon heter. Från Idol. Som var en idol. Förra året. Och då hade han fått in henne på en... Ja. Och så baksidan. Jag älskar baksidan. Där står... Ledighet är att ha ingenting att göra. Och att ha hela dagen att göra det på. Yes. Så står det lite... Liksom en tjej med Portelais. Resespelet. Coolt. Alltså gud, jag måste skynda mig. Tidningen. Då var jag.